Ja, nu sitter jag här i studion igen och håller på med lite underhållsarbete. Det är faktiskt något av det tråkigaste jag vet. Men om man gör ett bra underhåll eller förbereder sig bra inför någonting så brukar det också bli väldigt mycket bättre och lättare sen. Så är det väl med allt här i livet och även i studion. Och idag tänkte jag visa lite med plugins vad jag... Ja, jag har retat mig på det länge så helt plötsligt så får jag tryck och tänker nu är det dags att fixa det här. Jag har den här bunden med Waves-pluggar, den kallas Mercury och är deras stora pack. Och den, ja, den kostar massa pengar men är helt fantastisk då. Den innehåller en väldig massa pluggar. Vad står det här? With over 165. Ja. Och alltså, de är ju jättebra allihopa så här. Och vissa vet man ju, och många av de här har jag använt under många, många år. Jag köpte väl mina första Waves-pluggar, jag tror 93 någonstans, så köpte jag L1 då, som var revolutionerande limiter. Som, ja, det var liksom när det digitala började komma liksom sådär. Ska vi se vad den här goa L1-an är. Ja, nu har de gjort någon variant av den här, men ja, det var en grym limiter som man använde då. I början, ja, eller mitten på 90-talet kan man väl säga det någonstans. Men när man ska leta upp detta, till exempel då, om vi tar någon plugg här. Den här då, så heter den MV2. Men vad är MV2 och hur hittar jag den? Och det är det här jag tänker jag ska råda bot på då. Och i Logic då, så är det ju så att om jag går in här på mina audio effects. Och så ska vi titta här och så går vi till då till exempel... audio units här och så tar vi waves då. Så ser det ut så här. Det är en oändlig lista. Ni ser ju själva. Ja, det är så tröttsamt att leta upp och vissa av de här namnen kan man ju, till exempel SSL:en här, den köpte jag för kanske 10 år sedan och använt ganska mycket både eko och kompressor och sådär. Ja, jättebra. Den hittar man ju lätt liksom, men som sagt, alla de andra namnen här som man bara måste scrolla igenom hela tiden blir lite jobbigt. Så då finns det någonting här i Logic som heter Plugin Manager som man hittar här på under Preferences och så går man till Plugin Manager. Vad gör man här inne då? Jo, här får man upp ett nytt fönster och i det här fönstret då så här ligger liksom de här grupperna med pluggar. Så om vi nu då till exempel gör så att vi tittar på ja, den här MV2 som vi var på här innan då. Vad var detta nu för någonting då? Simplest, ja det är ju någon form av komprimering. Jag kan tänka mig kanske till och med någon limiter. Ja, jag vet inte. Vi säger att det är en limiter i alla fall för enkelhetens skull just nu. Vi tar och kastar in den och då lägger vi den här på limiter. Så. Och det som händer nu då är ju att istället för att gå igenom de här jättelisterna med waves här. Ja, vad var det någonstans? Audio units, waves. Ja, den här. Så går jag istället på den här listan. Och då går vi till limiter. Vad har jag för limiters? Jo, här har jag lite olika limiters som jag använder. Till exempel då MV2 som vi precis la till där. Och pang, så kommer den upp i mitt system här. Jättekäckt. Mycket lättare att hitta och mycket snabbare sen när man väl söker efter någonting. För oftast vet man ju, ja jag vill ha en kompressor, ja jag vill ha en ja, limiter eller EQ eller vad man nu letar efter. Så ja, dagens jobb, fixa till lite, rensa upp och få lite ordning i Logic. Sånt bör man också ta hand om. Inte lika kul som att bara sitta och jobba. Men som sagt, det blir mycket, mycket roligare sen. Ha det bra så länge. Tjing tjong.